Nu får vi se vad fan Robbans gitarr går för oss. Signerar och allting. Fan, nu rockar vi. Ja. Jävligt nöjd alltså. Säg ner för Robban här. Ni som har missat senaste videon, ja, synd för er. Men shoutout till all jävla respons jag fick på den videon. Respekt. Varmt välkommen skulle vara tillbaka till en ny video. Glöm inte att prenumerera för er som nya. Vi som sagt inne på Migel, den här jävla appen. Alltså shit, att man aldrig tröttnar. Eller jo, det har jag gjort, men skitsamma. Ni som vill ha mer om Migel, glöm tumme upp. Och glöm inte att göra er grej, skriv något roligt i kommentarerna. Och så kör vi. Yep. Vad heter du på hockeylag? Modo. Moderan. Mode är bra tycker jag i alla fall. Du... Aj, är det han från YouTube? Vad är det med din M2? Ja, bro, valla det jag, bror. Ey, bror, kom, vi tar en screen, bror. Kom, vi tar en screen. Ey, grabbar, jag träffar Falken. Falken. Ey, grabbar, är det bra eller? Shit. Här har vi ortens farligaste grabbar. Tjus! Ey, Falken, vad händer? Kolla mannen, fuck! Det är helt sjukt, han sitter alltid inne här. Det är helt sjukt. Alltså, nej, ja, shit, så fort jag spelar in, han är där. Det är stört, det är helt sjukt. Alltså, han är ju Miguel. Han måste ju köpt aktier något, det är helt sjukt alltså. All right, alltså 43% rabatt hos MyProtein. Ni som vill ha saker till gymmet eller ja, kosttillskott, you name it. Så får ni 43% rabatt. Det gäller bara idag och imorgon, så passa på. Hepp! Varför har du en... drick din cola, stå inte där oöppnad. Alltså, du... Den är öppnad. Ja, men det såg inte ut till ska, din kolla, den är faktiskt öppnad. Men det där var jätteonödigt. Tänk om jag stammar liksom. Nej. Vilken av dem tror jag ska jag dricka? Ja, du är inte ens åldern inne för det första, så ingen... Jäger hela vägen! Nu jävlar blir jäger! Ta en för mig då! Ej! Okej, nej jag ska inte... Va? Ta en för mig då! Tjus! Det där gick ju ner utan problem. Ja, jag är plock. Behöver inte se det, okej? Okay. Kolla, jag har faktiskt gitarr på. Jag kan spela Lille Katt. Ja, får jag höra det då? Den lärde min gudmor mig. Oj, välkommen ut. Tjena! Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. So my voice breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Cool, that was cool. Fan, hur många damer har ni fått på Miguel ikväll då? Måste ha varit en jävla dussin av dem alltså. Ja, det var kul. Vad fan, vad gibbar du annars då? Fortnite. Det, ja.
Jag går också ifrån nu. Tjenare. Hey, what's up bro? Shit, han var ju snygg alltså. Speaker. Han var snygg. Hey, what's up bro? Hallå. Gitarrer. Det stämmer. Mm, det stämmer. Tatueringar också, kepa. Ja, det stämmer. Ja. Du kan ju fortsätta, här är mick, här är en telefon. Ja, tangentbord här också, och vit tröja. Snus, cola. Sen, oj, där kom den ja. Oj, hoppsan. Annars då, är det bra? Det är bra. Ja, trevligt. Tjena Harry. Tjena mannen. Fan vilken jävla setup mannen, holy shit. Ja, här alltså. Vänta, är du Falken? Nej. Inte? Ah, okej. Okay. Mina kompisar säger att du är Falken. Förlåt, jag vet inte vem du är. Nej, det är lugnt. Alltså, ja. Ha det bra! Detsamma, brorsan. Tja! Men du kollar inte mot kameran. Nej, måste man göra det för att se vad som finns på skärmen? Ja. Jaha. Man kan kolla från andra sidan av fucking ögon, din idiot. Lär dig svenska. Du kan titta från andra sidan ögat. Ja. Har vi... Tjena! Har du sex med stolen? Om jag har sex med stolen? Ja. Varför tror du det? För att du sitter och skakar. Ja, men jag har ju damp. Vad fan ska man göra? Jag har svårt att sitta still. Men spring då! Ah! Vänta! Yes. Juni, juli, augusti. September, oktober, november. Hallå. Så snus är det äckligaste, och fy fan det är så jävla äckligt hus, jag hatar det. Jaha, vad... Jag stinger alltid vårdare snus och man börjar spryta i bara. Vad snusas det här om man frågar? Kaliber. Jag behöver inte prata om det dock, känner jag. Nej. Hej, vad händer jag? Vad gör ni? Vad gör ni för något? Ingenting, oh my fucking god. Ja, shit alltså. Fan, det ser ut som att du har vunnit på Leo Vegas. Ja. Hallå i stugan! Vad händer? Ingenting. Det här är Falken. Är det? Ja. Ah. Alla håller på och snackar om dig här inne och bara, Falken är inne. Det är så. Ja. Jävla livas. Men vad fan, jag måste fråga, hur kommer det sig? Det är många tjejer som liksom har för sig att de ska sminka här inne. Vad är grejen med det liksom? Det är som tidsfördriv liksom. Ja. Ah. Och snacka lite skit och mingla lite och sminka lite och... Ja. Ja, men det är kul ju. Ja. Det är skitkul. Annars då, vad händer sen då? Vad ska ni göra? Ja, dricka lite vin. Dricka vin, typ. Ja, men kul. Vad fan, har ni ens åldern inne för det? Vi är 16, så ja. Mm. Vad säger morsan och farsan om det då? Ja, de är ju här hemma så de säger ja. Jag får dem. Är de cool med det alltså? Varför skulle det inte vara okej? Alltså så länge vi är hemma och sköter oss och vet vart vi är så är det väl lugnt. To the break of dawn, yo! Hej! Tjena! Men vad fan gör du? Nej men Safa, jag har sagt till mamma flera gånger och hon blir jättearg på mig. Alltså har hon det? Alltså gud! Jag pratar inte med dig. Det här är inte vanlig. Är det vanlig cola? Säg inte du också så här dricker Coca-Cola Zero. Ja, såklart. Oj shit här alltså. Xbox 360, Wii. Var det mer? PlayStation 2. Ska vi se. DS. Oj. Nintendo 64. Så här har vi en collector, det här gillar jag. PlayStation 3, lite Wii. Fan, visa hela collectionet då. Får jag se på liksom avstånd. Här ska vi se. Tjus! Fett ju. Här. Nintendo 64, vad fan är det? 8 bitars. PlayStation 1, PlayStation 2. Vad fan är det där? Sega. Kommer inte ihåg vad den hette, men kung. Fan vad nice.